Best for Soil – gröngödsling och täckröder – Praktisk information. Hej! Jag heter Mikaela och jag tar fram täckröder och gröngödsel. I den här videon lär du dig hur man odlar täckröder och gröngödsel och varför de är viktiga verktyg för att förbättra jordhälsan. Täckgrödor odlas mellan skörden av en huvudgröda och sådden av nästa huvudgröda. De främsta skälen till att odla täckgrödor är att skydda jorden mot erosion, öka dess bördighet, förbättra jordstrukturen, underlätta vatteninsippringen och hålla näringsämnena kvar i den övre jordhorisonten. Det finns flera termer för dessa metoder och de kan användas med mer eller mindre samma innebörd men det kan finnas vissa specifika skillnader i grödans hantering beroende på vad ditt främsta skäl till att odla täckrödan är. När täckgrödor plöjs ner i jorden benämns de vanligtvis gröngödsel. Fånggrödor används för att undvika förlust av näringsämnen, särskilt kväveurlakning. Många arter används som täckgrödor, var och en med sina fördelar och krav. Vissa är frostbeständiga och överlever vintern, andra fryser lätt. Näringsämnen som tas upp av gröngödselgrödor återförs till jorden för att användas av nästa gröda. Ett välinformerat val av täckgrödor förbättrar växtföljden. Täckgrödor, som är känsligare för andra smittämnen än de viktigaste grödorna i rotationen, minskar den övergripande risken för jordbuna sjukdomar. bäst få soil -databaserna är kraftfulla verktyg för att avgöra vilka täckgrödor som bäst passar in i en växtföljd. Rotutsöndringar och ytterligare organiskt material som tillhandahålls av täckröder kan stimulera jordens mikrobiella aktivitet och påverka jordmikrobernas artsammansättning. Båda faktorerna stabiliserar och förökar mikrofloran, vilket i sin tur kan minska trycket från jordburna sjukdomar. En huvudgrupp bland täckröderna är gräsarter, inklusive några som är nära släkt med spannmål. De växer snabbt och vissa arter är köldtåliga. Utsäde för dessa grödor är lätt att få tag på i hela Europa. Grästäckgrödor kan inte bara användas som gröngödsel utan också för bete eller djurfoder. De flesta gräsarter överlever vintern. En annan viktig grupp av täckgrödor är kolväxter. De växer snabbt och är därför bra på att undertrycka ogräsbestånd. Vissa används för att minska sjukdomsfrekvensen i spannmålsrika växtföljder, andra för att undvika kväveurlakning. En del koltäckgrödor överlever vintern medan andra är frostkänsliga. En annan fördel med kolväxterna är deras djupa pålrötter som hjälper till att förbättra jordstrukturen. Baljväxter har fördelen att de fixerar kväve och därmed tillhandahåller detta viktiga näringsämne till nästa huvudgröda. Flera baljväxter används som täckröder, allt från klöver med det små frön till medelstora vicker till bondbönan med det stora frön. Baljväxter fungerar bäst när de får etablera sig tidigt på säsongen och används mest i en blandning med andra täckröder. Det finns flera snabbväxande arter som ofta används som täckgrödor, såsom faselia, bovete eller ringblomma. Detaljerad information om alla dessa arter finns på ett Best Fossile-faktablad. Täckgrödor kräver samma noggranna odling som huvudgrödor. En väl förberedd såbädd är avgörande för framgångsrik odling av täckgrödor. Kväve är särskilt viktigt för att garantera en kraftig täckgröda, men liksom med huvudgrödorna måste det kväve som lämnats av föregående gröda tas med i beräkningen. Beredningen av såbädden är avgörande för att säkerställa snabb och heltäckande etablering av grödan. Den bör anpassas till fröets specifika behov. Friska frön med hög grobarhet används för att säkerställa en framgångsrik etablering av grödan. Bevattning kan behövas för grödor som odlas på sommaren, särskilt för snabbväxande arter som senap eller durra. Utvalda kultivarer bör vara resistenta mot de viktigaste sjukdomarna och skadliga mikroorganismer i regionen där de odlas. Vissa kultivarer har särskilda egenskaper som att de kan innehålla sekundära metaboliter med en sanerande effekt. Mer information om sådan biofumigering finns i en särskild video och ett faktablad. Vissa täckröder eller kultivarer dör under vintern, vilket underlättar när de plöjs ner följande vår. Sådana sorter är inte lämpliga som gröngödsel på våren eftersom de sönderdelas innan de blöjs ner. Å andra sidan måste täckröder som odlas på sommaren, särskilt i södra Europa, tåla hetta. Därför är valet av sorter som är anpassade till de lokala klimatförhållandena viktigt. Eftersom även täckgrödor kan vara värdväxter för jordburna sjukdomar måste man välja sådana som passar in i växtföljden för de viktigaste grödorna som man odlar i vinstsyfte. Gräsarter är särskilt lämpliga täckgrödor i produktionssystem för grönsaker, där inga arter som är nära släkt med gräsen odlas. Kolväxter är bättre lämpade för växtföljder med åkergrödor, där det med undantag av raps vanligtvis inte odlas några kolarter. Däremot passar de inte lika bra i grönsaksproduktionssystem, särskilt i Nordeuropa, där många sorters kol odlas. Slutligen och viktigast av allt beror valet av täckgröda eller gröngödsel på det främsta skälet till man alls sår den. Minska jordburna sjukdomar. Undvika kväveurlakning. Skydda mot erosion. Öka inslaget av organiskt material. Oavsett detta bör man kontrollera att täckgröderna är kompatibla med de viktigaste grödorna med hjälp av Best for Soil-databaserna.